Hej och välkomna till Hung and Cave här i Pungna i Vietnam. Men hur har jag hamnat här? Hur har jag hamnat i en grotta? Kollar ni på videon så får ni se hur jag kommit hit. Så häng med till en liten djungelvandring blir det. Till den här platsen jag är på. Så häng med på en liten vlogg i Vietnam och Pungna och Haiyang-grottan. Eller hur man tar sig till Haiyang-grottan. Så häng med! So today is the kostar 3000. Så nu kör vi lite djungel och grotta och mycket vatten hoppas jag på. Men nu ska vi göra en besöka en community, en local community helt enkelt. Så häng med på en dag i Vietnam i Pungna mot grottan Hangen grottan. Det blir kul. I can borrow your finger. He's angry. Yeah. A little bit. He's looking at this really one should be crap, man. Yes, vi har tagit oss genom den första djungeln, första vattendragen, och det har väl gått gått i 2 timmar kanske, tror jag. Nu är vi i en minoritetsgruppsby här i Vietnam. De betalar ingen skatt här. För att och här ska vi äta lunch. Så vad säger vi på kanalen om mat? Det tackar vi för. Så mot maten. Chops inside out.
You're a brave man. What? On top, it's a gnarly inside one. Out. On top, you're worried upside down. Yeah, And in there, on the trunk, you can see there's some rot. Some rot on the trunk. That is the. Ta-da! Då har vi fått i oss lunch och fått på mig en solhatt som stod Vietnam på. Och nu är vi på väg mot grottan. Vi ska gå nu ungefär 3 timmar innan vi når den här berömda grottan ikväll. Eller eftermiddag. Så häng med! Får vi se vart det är. Nu är vi i djungeln här. Jungle. Och ja, det är en grupp med många amerikanare, många från USA, några tyskar, några greker. Och sen har vi en holländare och sen jag, den svenska mannen. Men vi är mycket crossing river now, så ja, men fortsättning följer. Hello! Hello. Där har vi vår slutdestination där borta. Där har vi grottan vi ska till idag. Så ja, vamos, som man säger i Sydamerika. Men nu är vi i Filippinerna. Jag har inte lärt mig som, eller Filippinerna, Vietnam är jag ju i såklart. Ja, men vi fortsätter till Hangin-grottan. Ja, det är spännande. Spännande om så vi en grotta i natt. Jag tror vi klarar oss då. Jag tror vi klarar oss hit. 25 minuter ska det vara. Så vi ses här borta. Om ett ögonblick. Ser ni det vita? Där är grottan vi ska sova i natt. Så vi är där snart där om ungefär 20-25 minuter ska vi vara där. I den här, där. Precis där tror jag. Där skulle vi säga det. Så vi ska korsa lite floder. Så är vi snart där. Så vi är snart i målet idag. Vi klarar det. Vi klarar det, hoppas jag. Kanske det blir skitjobbigt till sista. Men vi ses i grottan. Tagga grotta. Eller tagga flod kanske vi ska göra först. Vi går över här och ser hur kan det se ut när Andreas går över en flod. Ja. Vi klarar oss, vi kommer till. Bra!
man se på det här. Nu bara går vi över. Sista här, sista vattendraget. Så är vi snart i grottan. Angen i grottan. In i grottan. Oj. Nu blir det mörkt. Men vi ska ju snart kampa här inne också. Det blir en bra kampplats. Aldrig kampat i en grotta nu. Det blir något nytt. Nu är vatten här igen. Där ska vi kampa ikväll. Man ser inte tälten med min telefon. Man ser lite grann där. Men här är tälten. Där ska vi sova ikväll. Och här har vi en väldigt stor grotta. Det är spännande. Má đã la bình thường rồi. Má đã la bình thường rồi.